Luleå ridklubb ligger naturskönt beläget på Kalvholmen utanför bostadsområdet Härtsjön, ungefär 8 kilometer från centrala Luleå. Anläggningen invigdes 1993, men ridklubben bildades så tidigt som 1949. Luleå kommun är ägare, men nu sköts Luleå ridklubb med både anställd personal och många ideella krafter. Och det är just de ideella krafterna med sin kärlek till hästarna som möjliggör driften av ridklubben. Ridning är den näst största breddidrotten i Sverige. På Luleå ridklubb finns ridgrupper för alla, för såväl nybörjare som för den avancerade ryttaren. Vi tycker att det är viktigt att varje ryttare får utvecklas i sin egen takt och utifrån egen ambitionsnivå. Idag har vi ungefär 450 elever som varje vecka deltar i den ordinarie ridskoleverksamheten. Antalet som besöker anläggningen är däremot närmare 2000 i veckan. Vi satsar på välutbildade instruktörer och hästar, och det här gör att vi kan visa upp en god kvalitet i vår undervisning. När kan man då börja rida? Hit till Luleå ridklubb är du välkommen från det att du fyller 6 år, och då börjar du i en så kallad förberedande ridgrupp. Där får både barn och vuxna möjlighet att bekanta sig med våra fyrfota vänner och lära sig hur hästarna och stallet ska skötas. Efter att ha deltagit i den förberedande gruppen är eleverna redo för ridskolans nybörjargrupper. Våra mindre hästar kallar vi för ponjer, och här är vi allt från B till D-ponjer. Ponnelektionerna som ligger under veckodagarna varar i 45 minuter och innefattar olika moment som hoppning, teori, uteridning, dressyr och skolbildning. Vi har även renodlade hoppgrupper för olika åldrar och med olika svårighetsgrader. Här kan du välja mellan ren träning eller de mer tävlingsinriktade grupperna. För de som är lite större finns grupper på fullstora hästar. Här finns lektioner för dig som kanske är lite ringrostig, till dig som rider hästarna på tygen och kan skolorna. Våra hästar är välutbildade svenska halvblod eller importer. Även på häst kan du rida specialgrupper med fokus på dressyr eller hoppning. Specialgrupperna har lite färre elever, inriktar sig på sin gren och är fokuserade på tävling. Varje fredag har vi så kallad drop-in-ridning. Här skriver du upp dig på utvalda hästar, och det här är ett utmärkt tillfälle för dig som vill rida en dag till i veckan. På helgerna har vi varje månad klubbtävling, kurser i dressyr eller hoppning. Varje helg kan man dessutom sätta upp sig som fodervärd på vissa ponjer och hästar. Ett trevligt sätt att få umgås lite extra med sin favorithäst. Vår välutbildade personal erbjuder eleverna variationsrik ridning på alla kompetensnivåer. Vi kan också erbjuda ridning för elever med handikapp. Vi tycker att ridsport är för kul för att inte kunna erbjudas till alla. Och därför gör vi alltid vårt yttersta för att så många som möjligt ska upptäcka det härliga med att få umgås med våra underbara hästar. Under jul, påsk och sommarlov anordnas läger och kurser för intresserade elever. På sommaren kan du välja mellan dagläger eller internat med övernattning. Barn och vuxna, nybörjare och vana ryttare, alla är välkomna och valmöjligheterna är många. Förutom ridning så fylls dagarna med lek och upptåg, undervisning och praktik blandat. Men viktigast av allt är att vi har riktigt roligt. När du känner dig mogen, då kan du börja tävla med både ponny och häst. Elever som är intresserade, de får träna på ridskolans hästar för att sedan tävla för Luleå ridklubb. Ridklubben har i såväl hoppning som dressyr alltid hållit hög kvalitet på utbildningen. Ridklubben har under åren haft många framgångsrika tävlingsekipage. Det finns inte mycket som går upp emot spänningen inför en tävling. Att få känna det där pirret och veta att nu ska jag verkligen ge allt jag har. Våra tävlingar är förstås mest för att ha kul, men även för att kunna mäta sig med andra klubbar, både nationellt men framförallt i Norrbotten. Och vi är duktiga, det måste vi ändå få tala om. Ryttare från Luleå ridklubb har ett gott rykte och är kända för att vara sportsliga och framgångsrika. Under året då brukar vi bjuda in till gästspel från eliten inom svensk ridsport. Ett mycket uppskattat inslag som ofta ger fullt hus. Det kan vara ren uppvisning, clinics eller undervisning på hög nivå. Men som alla ryttare har möjlighet att ta till sig och på så sätt utveckla sin egen ridning. Luleå ridklubb är kvalitetsmärkt av Svenska Ridsportförbundet. Det betyder att vi uppfyller hårt ställda krav på utbildningen hos våra instruktörer, både när det gäller kunskap om hästarna och ridutövningen, och inte minst säkerheten på anläggningen.
Våra sponsorer är viktiga för oss på Luleå Ridklubb. Vi har ett antal trogna företag som år efter år ställer upp för oss på olika sätt, men vi behöver ännu fler för att kunna utveckla verksamheten ännu mer. Man kan köpa reklamplats eller varför inte sponsra en egen klubbtävling. Något som brukar bli uppmärksammat på många sätt, inte minst i media, att synas i samband med Luleå Ridklubb, det kan man vara stolt över. Till sist vill vi på Luleå Ridklubb hälsa dig välkommen till oss. Här trivs vi tillsammans med våra hästar och har en trevlig atmosfär med kamratskapen i fokus. Om du har någon fråga eller synpunkt till oss kan du mejla till oss på luleå.ridklubb@telia.com. Eller ring, telefonnumret är 0920 628 10. Vi ses i stallet!